Tja allihopa, välkomna till en helt ny video. Sagt, i dagens video ska jag faktiskt testa det jag egentligen har längtat testa. Det är den nya kolan. Så vi smakar, betygsätter och tar en klung, heter det, botten upp. Jag vet inte fan vad det här smakar. Konstig smak. Typ. Jag vet inte, om ni testar den, kommentera i sådana fall. Typ vaniljaktig. Typ ish. Men ändå, det går att dricka. Och sånt där, så. Den var ändå hyfsat god ändå. Alltså jag har svårt att bestämma smaken riktigt. Kommentera gärna vad ni tycker den smaka och sånt där. Så här hade det varit en liten random video. Det här är egentligen en video jag egentligen ville göra och testa jättelänge. Så jag glömde ge er en betyg. Jag ger en betyg 7 av 10 och sånt där. Så nu avslutar vi videon. Lämna en like så syns vi när vi syns i nästa video. Så ta hand om ni är bäst. Ajalla.